Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil, det har jag sett att alla har. En plåtis från Pilot, franska företaget. En tjusig bil som går lös på dryga miljonen, 1 500 175 närmare bestämt. 4 sovplatser, 4 fjärrplatser, långbädd, 3,5-tonare. Och då har vi Pilots fina fåtöljer. Där skinnlaminatet, eller är det skinn, tror jag? Vet faktiskt inte. Sen Pilotis med långbäddar. Höga sådana. Så innebär att det är utrymme under. För att få bara, ja, om du vill ha med sig, stolar, cyklar och så vidare. Gott om utrymmen. Även de är ju rejäla. Möjlighet att göra en rejäl dubbelsänga. Genom en förvaring. Det behövs plåtisar, det vet ni. Och här har vi faktiskt en smart liten minigarderob. Luka i taket, ljusinsläpp. Toaletten då som är kombinerad toa och dusch. Och lilla masken som man helt enkelt får ner på det här viset. Ganska rimligt för att vara in plåtis eller vad jag säger. Och dörren är en sån här skjutdörr. Kilskåp kan ibland ha problem med plåtisar med små. Det här var också ganska lite men fullt okej. Med ett frysverk och där plats för pålägg och öl och så vidare. Lite grönsaker och skaffa det som heter sånt. Skaffa utrymmen. Och här har vi då vask och 2 stycken brännare. Lådan. Rejält tilltagen för bestick och så vidare. Grytor. Och förberett för sopor redan. Så vad säger ni? Plåtis. Tjusig, tjusig. Och måtten ska kollegor till här. Den är alltså 6,36 bara. Dansläckaren. Då en promenad runt bilen. Tjusig färg. Och matt här bak på fönsterna. Riktigt snyggt. Det är då plats som cykelhållare om man vill ha det. På den här sidan har vi då strömmen och toalettkassetten och även fläkten. En stor liten bil, eller en liten stor bil. 636 plåtis. Då vandrar vi in i en Sunlight som då Forsberg är återförsäljare utav. En delintegrerad stor bil. Vi börjar med att kolla de yttre sakerna, så det är ett enormt garage. Det är brett så du får in en sån liten bil upp sig. Och där sitter redan cykelhållare bak, 2 cyklar. Ganska högt insteg och kommer direkt in i lilla soffgruppen. Denna går så lös på 1,044,300. Och den är registrerad för 3,5 ton. 7,36 lång. Och den får en Ford automatare. Känns väldigt rymlig här framme för att säga. Alltså, högt i tak är här och mycket trevlig. Vi börjar med köket. Ett litet elkök. Väldigt fin faner här. Gillar jag. Och vasken här med fint lock. Ursnyggt. Brännare. 2 stycken. Fullt tillräckligt. Utrymmen. Precis ovanför har vi då takluckan. Mitt emot. Av någon anledning så är det väldigt mycket yta här. Men de sätter man tvn där uppe så kan jag förklara igen. Kyl och frys. Separat frysverk. Och ett ganska stort kylskåp. Och det är från Tedford.
Och vad har vi här uppe någonting då? Jo, då har vi en stycken nedsänkbar dubbelsäng. Och här bak har vi då en stora sängen. Queen säng heter det väl. Eller där det står still. Gott om utrymme i alla fall. Lätt att komma upp och lägga sig, vill jag säga. Bredvid. Garderob. Riktigt stor sådan. Och lägga den på andra sidan. Stora fönster. Mycket ljusinsläpp. Och även då i taket. Vad har vi då här för någonting? Jo då. Där stänger vi igen för oss själva. Och på höger sidan har vi då toalett. Fin fanjärgen. Och jag får nog säga att en trevlig vask. Det känns som trevlig kvalitet på det hela. Dusch. Nu är jag teknisk och jag får aldrig rätt på några saker. I alla fall en dusch. Men man kan sånt stänga. Men jag säger. Så går man på toaletten på natten så får frugan lyssna på det. Men jag säger. Stänger. Då är det ingen som hör det. Jag reagerar möjligtvis på det. Det är ganska mycket små trappsteg här inne. Ett där. Och ett högt där. In till sovrums och toalettdelen. Och lyfter vi då på den här luckan. Så det är givetvis lite förråd här under förvaring i fördelen. Och där läckte skullvarm i bilen. Låsbart handspack och lite många möjliga saker. En Sunlight alltså. Adventure Edition. Tack för titeln. Och du, om du inte redan är det, bli prenumerant. Det är helt gratis. Och du, ha det riktigt bra. Adjö.